Det är inte Bloody Tears. Jo, Rickard. Det är Bloody Tears på Castlevania 2 till Game Boy. Oj, nu var det kanske jättehög musik där. Ja, det är Bloody Tears på Castlevania Legends. Det är inte på Castlevania 2, det är på Castlevania Legends. Det tredje spelet, ja, precis. Yeah, I've never played Lolo 1. I actually cleared Lolo 3 earlier this year. On the NES. Blind. And now it's Lolo 1 blind. Lolo 1 is supposed to be... Lolo 1 is supposed to be easier, I've heard. Adventure of Lolo. Hur är musiken? Det lät högt för mig, men... Jag kan sänka, så det är lugnt. Ja, men det låter ju fantastiskt, Wesper. GG Wesper. Världens bästa spelmusik. 3, 2, 1. Nu ska vi se. Ja, men då sätter vi igång direkt till Rose Pig. Det blir bra timing det här. Nu kommer vi tillbaka till Lullos fantastiska värld. Ny sida ska vi ha här också. Your mission, save the captured princess Lala from the great devil's empire. Evil empire. Sen hann inte läsa mer. Nu är det dags, vet ni. Yes, en bana klart. Men här får vi inte... Hur funkar det här nu? Oj. Här får vi inte password på varje avklarad bana, eller? Already too hard. I'm giving up. Nu ska vi se här. Jag ser att det inte ligger helt rätt här heller, nej. När man dör eller ge... Man hade inte one-ups i Lolo. Ett. Va? Eller Lolo 3. Lolo 3 hade vi inte one-ups i. Till Ness. Ja, men nu är det ju Lolo för fan. Det gillar väl du, Speedmans. Okej. Så one-upsen är helt menlös. All right. Men vadå då, säger Celsius. Man dog inte mot exakt utan man hade sett bara banorna. Ni behöver inte svara på frågan. Eller ni ska inte svara på frågan, men jag har ju för mig att det inte är bossar i det här spelet. Jag har för mig att det var någonting som vi faktiskt blev förvånade över när det kom till det andra Lolo 3:an. Okej, så vi måste släppa ut den där dödskallen. Nej, nu gjorde vi fel. Skitknäckt i den sista bossen. Jag tejpar igen. Men vi kan ju inte knuffa den så. Nej, men vi kanske fick skott. Det tänkte jag inte på. Ja, precis. Vi fick skott. Men nu kommer de där dödskallarna vakna, så frågan är vad de hittar på. Nu. No problem. Och nu ska vi se. De här vill bara stänga in mig, ja precis.
Tjena Patrik. Ja, Lulu är nice. Vi som sagt, vi spelade ju trean tidigare i år. Det tog 33 timmar. Det var nice. Jag fick betyget 9 av 10 till slut. Så det var ett bra spel. Men Lulu 1 ska vara mycket enklare. Eller kortare framförallt. Congratulations, you have just cleared floor 1. This is not the end of the battle. Okej, den heter också bara det som heter Samurai. Och Akkordföll och... Den är från Legends. Helvete, kom här och påstå saker om Castlevania. Men den heter fortfarande Bloody Tears, Rickard. Men bra att du kollade upp det. Tack för infon. Ja, men det här är gött. Hir Lulu. Ah, sin Timberlake. Alla genomspelningar kan man ju kolla på i efterhand. Ska se, den här jäveln dödar oss som han snuddar oss väl. Men det är klart att det är roligare att kolla live på Twitch. Det tycker jag i alla fall. Men den finns. Nej! Åh gud, vad annorlunda medusorna såg ut. De ser inte ut som sig själva. Jag kan inte ha samma namn på låt, jag ska fan... Det tycker jag riktigt. Ja, det är bra musik. Bra musik i Europa. Och Rosepick älskar ju Lulu, så jag vet ju varför. Eller Lulu och Pussyspel, så jag vet ju varför du har... Där har vi med Don Medusa. Jag vet ju varför du har valt spelet Rosepick, men du får jättegärna berätta igen. För de i chatten som inte vet. Även om jag har avslöjat hälften. Gud, alltså... Det känns som att jag spelar en piratversion av Lulu. För att fienderna ser inte riktigt ut som de gör i trean. De är liksom... De är finare i trean. De har inte växt upp ännu, nej. Okej, vi har en sån där som går där. Detta var det som man lirade mest som liten. Var det Lulu då som gjorde att du liksom verkligen fastnade för pusselspel? Var det här liksom den stora inkörningströskeln i pusselspelens värld? Det stämmer, ja men nice. Och Lulu 2 kom ju aldrig med i Project Ness alltså. Så av någon anledning så gillar han inte Lulu 2 lika mycket som Lulu 1 och Lulu 3. Då ska vi se, det är förmodligen vettigt att... Ja, vi kan ju skjuta, okej. Okay. Jag vet inte om vi får lov att slösa bort skott. Det märker vi. Den där var inte meningen att knuffa så heller, men det... Fick de lov att gå där? Det tror jag att de inte fick. Ah, whatever. Nej, men nu förstår jag. Ja, ah, jag vet vart vi ska göra av det andra skottet. Jag vet. Det är väldigt praktiskt att lägga han där. Sen får vi tajma han. Ja, ah, nu minns jag sniperskottet, slusk. Från Lulu 3. Det var tidigare. Nu ska vi se. Jag fattar inte riktigt deras mönster, men... It's good enough. Ah, nu är det Lulu 1, vet du. Nu är det Lulu 1, Rixis. Ah, här var det Lulu 2 Braxis spelade som liten. Spela Lulu Edgeland. Ja, ah, det är det som inte är ett pusselspel eller Kim Apa, det är någonting annat. Det är det som bara finns i Famicom, ja. Hade jag spelat som jag också älskar pusselspel med tanke på musiken och den musikliga atmosfären, men jag började med RPG-spel efter spel, så det blev så. Ja, jag spelade så mycket beat'em-ups när jag var liten, så fighting och beat'em-up har jag alltid gillat, men tappat det lite senare. Senare 10 åren, mest för att jag inte tycker att det gör så mycket bra i den genren längre. Där! Ni hittade bägge två samtidigt! Den där, kolla på det klippet där, alltså.
Kolla på det klippet där. 360 no-scope på det perfekta skottet. Fina grejer. Ska vi se. Antingen så ska vi stoppa henne först där. En brojävel. För den där kan vi inte ta än. För då dör vi. Vi har ett skott kvar. Vi kan lägga en bro om vi vill. Så om vi lägger en bro så kan vi knuffa över. Ja, lägger vi en bro här. Jag tror inte den kommer förstöras. För jag tror broar bara förstörs på lava. Så vi borde kunna knuffa över de här tre blocken utan större problem. Och så tar vi ju såklart det där hjärtat sist där nere. För att vakna dödskallarna. Och så blir det... Så blir det Run Forest. Som gäller här. Av någon märklig anledning så får jag inte gå in i köket närmsta stunden och jag fyller år imorgon. Om det har någonting med varandra att göra, det har vi osagt, men jag sitter här och spelar Lolo mer istället. Snygg frilla. Vilken, var det innan jag klippte riktigt kort då eller? Aha, det var om det där hade jag fått klippt mig på 4-5 månader eller någonting. Hive mind igen. Ja, tack för klippen. Jag vill kolla alltid igenom dem efter streamen. Det är roligt. Gameboy tårta. Nej, det blir nog ingen tårta förrän imorgon, det tror jag inte. Matematiken lägger ihop 1 och 1. Skål på den, Rixus. På en Lollo-tårta, ja. Det borde ju vara ganska enkelt att göra. Fan, jag tycker Lollo... Jo, han är rund. Jag tyckte han såg lite... Det ser lite felskalat ut, men det är nog bara för att vi har spelat så mycket Gameboy senaste tiden. Okej, okay, så han börjar härja där uppe direkt. Han kan vi skjuta, okej. Okay. Missar. Ah, CTS, nu är det tillbaka till Lollo, vet du. Nu ska vi se, han kommer ju att tackla oss där direkt. Alltså, vi kommer inte ha någon power. Men vi kan, okej. Jag tror vi ska göra så här. Jag tror vi ska göra så här. Smack. Vi springer över hit. Okej, okay, not according to plan helt. Men nu har vi fått bort den här killen. Sen... Jag var nog på väg att krångla till den här banan mer än vad jag behövde. Och de där stoppar ju när de får tag i oss. Så frågan är om vi kan... Vi borde kunna lösa banan nu, tycker jag. Ja, det ser ut så. Dåligt programmerade skallar. Nu blir jag sugen på sån här... Hallonlakrisskallar, bara för det. De är dåligt programmerade. De vet inte om de är hallon eller lakris. Och jävlar vad skott vi fick. Pew pew, pew pew. Okej, vad vill de här nu då? Du har glömt att jag ser tiden. Det står Fester's Quest. Ja, det kan du nog ha rätt i. Ja, det har du helt rätt i. Jag bytte bara. Jag bytte en sak bara. The Adventures of Lollo. Tack, grus. Ja, fester var väl 2 veckor sedan vi spelade, tror jag. Då ska vi se här. Vad vill de med den här banan? Knuffar vi ner den där så kan vi inte få tag i skattkistan. Knuffar vi den till höger så vill vi knuffa ner den. Nu ska vi se här. Innan jag plockar den sista där. Nu ska vi se. Förmodligen så kan vi stänga in de här dödskallarna så att vi slipper dem. Ja,
För då gör vi helt enkelt någonting i den här stilen, att vi sätter den där. Sen måste vi typ sätta den där. Sen sätter vi den där, så är den dödskallen instängd. Sen bara för att göra det här super safe och inte förlita oss på RNG. Ja, tjena Cell! Spaghetti köttfärssås hela veckan, vet du. Med lite strimlad paprika i den här gången. Hur är... Jag skulle göra bulgur och äggröra till frukost, men jag glömde köpa ägg. Så det blev bara mackor till frukost. För din skull hade jag riksost på. Stämmer mycket, mycket väl. Fyrst du Lolo i samma stream. Kan det bli bättre, säger Rosby. Hur är läget med Zelda? Ska vi se. Alla de här jökarna kommer ju vakna när vi tar det sista hjärtat. Så jag tror att vi tar... Nu ser han, det är helt rabiat när han har... Någonting. Nej, okej. Vi skriver upp alla lösenord vi får. B, I, Z, Z. Aha. Okej, vi behöver inte knappa in det igen. Bam, bam, bam. Köttfärssås passar liksom till med steka svampinjoner. Och lite broccoli. Ja, jag gjorde korvstrågan förra veckan. Då hade jag broccoli också faktiskt. Måste fixa frukost till ett berg och lägga den samma. Lycka till. Tack för ikväll. Error. Like a bees. Okej. Okay. Så vilken bör vi ta sist? Vi bör... Vi har mer utrymme på andra sidan, ser jag. Så vi bör väl ta den där sist. Tror jag. Det där borde bli bra. Och när Lollo är avklarad, förmodligen nästa vecka, så är det ju faktiskt Ness Raffle. För nästa Ness-spel vi har uppe på kö är Deja Vu. Sen har vi inga mer Ness-spel på kö. Okej, här har vi Don Medusa. Han skulle vi potentiellt kunna stänga in så där bara till att börja med. Nu ska vi se, så då kan vi gå dit. Så kan vi stänga in han där kanske. Hur många våningar? Jag vet inte faktiskt, Burkman. Jag har ingen aning. Vill vi stänga in han där? Det kan ju... Nej, det ligger en sån där vägen. Så det är förmodligen bra att göra så där. Sen vill vi nog ha han i hörnet. Men okej, då kan han skjuta dit. Så vi tar och lägger den där. Ja, det känns som de var väldigt snälla med blocken här. Men vi är ju i början av spelet, så det... Det är ju inte konstigt heller, Susk. Okej. Vi ska åka på en sån här alltså. Ja, vi chansar oss. Nej, okej. Tusen tack Mingert och tack för Dr. Pepper 50-lappen. Det blir Dr. Pepper på lördag såklart. Tack för den här veckan, Mingert. Stream på lördag som sagt för er som har missat detta. Cirka 10-18 Bloodstained Ritual of the Night som Mighty Mu har giftat. Vi kommer inte klara av spelet i en sittning. Så vi kommer fortsätta någon annan gång. Om det blir i år, det vågar jag inte ens svara på. För just nu så är det Tiny Ten som gäller. Snygg Lollo i bakgrunden. Ah, missade jag den. Okej, så den där dödskallen kommer hoppa igång.
Och sen kan vi inte gå här. Så vi kan ju kanske. Nu testar jag. Nu kör jag den vanliga. Jag testar. Nej! Nu kan jag inte klara banan för där är exit. Ha, vi ses på lördag, Minget. Vi börjar i den här änden av pusslet istället. Det här borde vara en bra start. Jag undrar om det är sådana där valar i det här spelet, jag har ingen aning om. Ja just det, den där stenblocken kan inte hon skjuta igenom mig. Så nu har vi spärrat han. Vi måste låsa den här killen på något sätt. Och då, vi ska göra klassiken, nu ser jag. Och kan vi nu stänga in den här dödskallen också så vi slipper han. Om vi knuffar ner det här blocket där, knuffar in det där, går runt så här, knuffar in det, då kan vi inte knuffa ut det där. Men det är förmodligen bra. Ja, det här kan gå åt helvete. Men det kan också gå bra. Jag kunde låsa skallen. Well, we didn't need it. Don Medusa. På G. Men hur är det? Skogarna. Eller träden är vi inte safe ifrån. I och med att du kunde skjuta upp första blocket när han försvunnit. Okej. Det här... Nej, men den där behöver vi inte... Okej. Så den där... Går vi gör så... Aha, vi får en stege här också. Det har jag inte ens tänkt på. Behöver vi stege... Nu ska vi se här. Vi måste ju alltså stoppa han där med ett block. Men jag måste prova. Nej, skogarna är ju inte säkra från. Så det här blocket måste vi stoppa Don Medusa med. Jag skulle anta att vi ska stoppa, men vi borde ju kunna plocka den här. För han är ju ett problem. Och vi måste stoppa han där. Nu kommer den där dödskallen vakna. Vi kan ju exempelvis gå ner där, men då kommer vi inte... Jo, vi har skott också. Vi har skott i den här mixen. Hej, Neffets! Welcome to the stream. Blind playthrough of Lolo 1. What a day. That wasn't according to plan! My god, we're gonna die! Splat! Yeah, thanks for stopping by, old school gamer mama. Thank you for the follow. Catch you later.
All right. Det är någonting lurigt här. Vi kan ju spärra in han med en annan sån här. Vi behöver inte spärra in han med blocket. Vi ska ta det hjärtat botta till höger först, eller sist tror jag. Om inte det var det hjärtat som gav, vi måste ta reda på vilket hjärta som gav oss skotten. Nej, fel. Oj, CDZR tror jag det stod. Ja, det är fint med lullemusik ute. Den i vänstra hörnet var skott. Ja, men det är bra. Då har jag någon sorts plan här. Hey, it's easy. För vi kan, nu ska vi se. Vi kan ju flytta. Vi kan ju bara flytta den här tjommen. Om vi testar det. Och sen... Nej, just det. Ja, men då gör vi så här. Så. Nej, då ska han inte räkna med. Ja, det går bra. Sweatigt. Hellan, Lulu 1 bör ta ungefär 5 timmar första gången man spelar det. Lulu 3 tog ju 33 timmar. Så det är ganska stor skillnad på de här två spelen. Skulle jag tagit vänsters... Ja, nej, vi klarar ju av det ändå som tur var. Så... Då vill de förmodligen att vi ska lägga han exempelvis där. Vi kan ta den där. Ja, det är nice att det finns fler lösningar. Mycket, mycket bra speldesign. Ja, halvblocka. Jag satt och funderade på det förut också. Faktiskt. Oh yeah! Congratulations, you just cleared floor 4. This is not the end of the battle. I'll never return my question on the for the switch. I need it! That would have been amazing. I mean, Loadrunner got a new entry for the switch. How come Loadrunner gets the love and not Lolo? Lolo Maker! Yeah, that's amazing. Thank you.
Nej, knuffade jag den där ett steg för långt upp eller vad gjorde jag nu? Oof. First try, boys! Loadrunner. Have you played Eggland on Famicom? Asks Kimo. If they weren't working on it, they would get back to you and saying that sometimes the lack of an answer is an answer for itself. That's actually very true. Slusk. How amazing would that be? Alright, so now we got an arrow here. We can probably flip this one. Or maybe this one. We can still go in here and get those. And there's one up there. We need a block up there, of course. Yeah, I've seen that game on sale on conventions, Kimapa, but I haven't bought it. Because I don't know anything about it. It sounds like it's a must-buy, according to you. Oh, is this even possible? Can I even get a block through these snakes? If we push it there and push it down. Oh, yeah, we can. No, we can't. We can get two blocks out. And if I get the block there, I can push it there, I can push it there, then it's stuck. I must have done something funky here. Can't get the gem. I was thinking of pushing a block just. Yeah, I think we cannot solve the puzzle as it is right now. I'm just gonna retry. If we push that one down, that is actually a good idea. And now we can push this one up, and that should solve everything. Minns du hur många banor detta innehåll? Vi pratade om Lollo 3. Ja, nej, det... Jag vet ingenting om det här spelet när det kommer till innehåll. Men pusselspel som är lite längre, jag vet inte om det ändå är ganska roligt att veta hur många banor det är. Det var ju bra i Lollo 3 att veta att det var typ 100 banor, plus de övriga banorna såklart. Okej, nu ska vi... De där dödskallarna ser ju inte roliga ut.
Men får vi skott här så är det lugnt. Det fick vi inte. Ah, nej! Fan hände. Vad är detta? Det är ju fel musik. Jag kan inte bestämma mig om jag spricker. Vad händer om vi går ner här då? Då liksom... Nej, då är vi körda. Sätt på Lollo 3 soundtracket istället. De är ju sjukt snarlika alltså. Men it's not the same. Okej. Vad gjorde vi för fel? Jag vet. God damn it, skitknäkten. Nu ska vi se. Suckers! Ja, det var nära Burk, det var nära. Oh, jävlar vad stegar! Märks att Lollo 3 är färskt i minnet. Ja, hittills har det inte varit speciellt krångligt. Vi får la se. Att han där skjuter ditåt är ju inga problem. Kan döda han och hämta den där för att få en stege. Vi säger att det är en bra start. Vi har ett skott, vi kan lansera sådär. Analog pocket, ja, den är bara att köpa direkt fisk. Det är ju många månader kvar till den kommer, så det är, man får spara pengar. Ja, nu är välkommen. Man får spara pengar helt enkelt. Om vi går över där så kan vi knuffa ner det där blocket. Man måste ju testa för att klara av någonting. Annars kan man ju bara sitta och stirra sig blind. Tre skott betyder... Alla de här kommer vakna. Det är inte bra. Vi skulle inte ha sparat den där till sist. Det här var jättedumt. Hade vi gjort rätt. Ja, det är klart, hade vi gjort rätt så hade vi klarat av det. Men hade jag tagit dem i rätt ordning. Man of Mars. How you doing? Welcome to Lollo. Spara pengar och sälja njureblocket. Vi har försökt få hit personer bakom Analog Pocket RSM. Vår kanon sålde där. Ja. Som sagt, min superente slapp jag tull på. Men min mega SK fick jag tull på. Så det är... Det är 50-50 än så länge. Så gjorde vi så här, tror jag. Vad är för jag bana? Sen har vi köpt en del av frukt och tall. Det blir så dyrt.
Tullen blir ju alltid lika mycket. Tullen blir ju alltid 25% på, så oavsett om man köper en eller 200 så är det ju samma. Men frakten kan man ju spara in på. Easor Peasor. Ska vi se, då kan vi gå ner och sen kan vi inte gå upp där och vi kan inte... What? Gick jag på den enkla? Ah, vi skulle gå... Nej! Men, vi kan inte gå upp, då dör vi. Vi kan inte gå dit, då dör vi. Ah, vi skulle gå dit. Vi skulle gå dit. Vi kan knuffa ner den, men det känns som ett dåligt beslut. Vi kan... Ja, men precis. Lägg undan varje månad. Det är ju inte en fil på den här månaden. Det är bara att göra ett aktivt val. Nej, jag vill inte ha Analog Pocket. Den är för dyr. Ja, jag vill ha Analog Pocket. Jag får spara pengar eller dra in på pizza, chips, kanske spara lite bensin, etc. Så har man den. Det finns inget mellanting. Nej, den är för dyr. Ja, jag har råd. Och jag kanske måste dra in på lite utgifter. Så enkelt är det. $200 CTS plus moms plus frakten. Så över 3000 kommer det ju bli för oss svenskar. Talking about Analog Pocket. How it's expensive for us in Sweden to buy it because we need to pay 25% sales tax. And I'm pretty sure the shipping on my Super NT was $60 as well. But I got it 2 days after they sent it with DHL Express home delivery. So it was worth the money. And the Super NT I didn't have to pay customs on, and the Mega SG I had to pay customs on. Lyckan är när man hittar frysta hemmagjorda kroppkakor. GG Mr. Fist. Om vi går... Nej! Vems kropp hade du fryst? Vilken märklig bana det här var. Vill man inte betala kan man köpa något på Wish istället. Ja, då får man ju hålla sig med en sån här GB Boy Color. Have you heard of this game, Neffets? Sitter och spelar Castlevania Adventure som vilket som enkelt Adventure, men verkligen till och göra laggiga spel. Ja, det är så långsamt också. Det är så fruktansvärt långsamt techbox. Det är inte bara att det är laggigt liksom, utan det är... Hallå, nice att fixa en leverantör i Europa. Ja, precis. Sånt har ju... Sånt hade ju Studio 71 som släppte Binding of Isaac-kortspelet och sådär. Så det var ju fruktansvärt trevligt. Nej, den där... Hur fan ska vi ta den där då? Och... För när vi tar den... Ah! Sätter den här. God afton Maxterion. Tusen tack för resubben. God afton på er. Hoppas du har det bra. The moddar är riktigt bra idag med IPS bakgrundsskärmar. Kommer nog packa vara mycket bättre. Jag antar att de är väldigt intresserade av att kunna docka den i TV:n. Ja, alltså, deras skärm var ju helt amazing. De skrev ju själva att det var den bästa handheld-skärmen som har gjorts typ. Sen har jag inte koll på exakt den tekniska detaljen i det. Men en moddad GBA kostar ju typ 1500 spänn. Då är du inte långt ifrån en pocket sen. Försökte på min cliffhanger, klarade en bana. Säkert Thunders, nice grus. Nice när jag kunde spela Game Gear. Ja, precis.
Ja, då köper du en ny produkt också, Andrej, som har garanti och grejer. En moddad GBA kan dö när som helst. Jag är all in analog pocket. All in. Det finns ingenting med den konsolen jag inte älskar redan. Haha, Grusove 87. Ah, this is another person. This is another person. We don't know who Grusove is actually. Ja, all in. Ja, precis, jag köper analogs grejer också. När jag köpte min, när jag hade förbokat min Super NT, då hade de analog mini i lager. Och så tänkte jag, nej, det är för mycket pengar. Och sen tänkte jag, jag borde köpa den. Och sen så köpte jag den aldrig, och sen fick jag aldrig någon analog mini. Och nu gör de inte längre. Så det var ju surt. Men Med lite tur så är ju analog 8 på G. Så jag får nöja mig med min AVS så länge när jag ska köra HDMI-S i vardagsrummet. Det var svåraste banan hittills. Men den hade ändå ju ganska bra flow till sig. 100% köpa Analog Pocket. Blir min första Analog. Det kommer nog inte bli den sista Venomix. Så möjligheten att docka den är fantastiskt. Skulle minst nästa mig och sen kommer nog spara i en Analog. Ja. Och nu när man kan köpa till den boxen som gör att du kan koppla in dem på tjock-tv här också. Ja, ah, precis, GBA Everdrive, så det är så nice alltså att den tar. Och sen tog de ju... Jag såg att webbhallen reade ut de här 8-bit-do SNES SN30-doserna för typ 229 spänn. De är ju kompatibla med dockningsstationen till Analog Pocket och typ Switchen och PC och whatever. Så det, jag såg att det var jävligt billigt i alla möjliga. Ja, 229. De kör den här. Jag tror de skrev torsdag till söndag eller någonting. Nintendo jobbar på en Game Boy Mini. Jag tror att de aldrig skulle göra en enhet av den kan hyra det. Ja, nej, jag tror inte det kommer komma någon Game Boy Mini heller. Så. Ja, nej. Det är en sån jag har, säger Grus. Haha, yo, cherry point. Easy game. Baby game. Thank you so much. Och din namn är inte Ove i verkligheten. Ja, this is a blind playthrough. And we're talking about a lot of stuff in the chat today. So this playthrough is going very slow. But I'm fine with it if you're fine with it. Ah, vi skulle ju få knuffat den till andra hållet. Åh, nu kan vi nog inte klara av den här banan, tror jag. Ja, det är bara kontakta företaget du köpte den ifrån och berätta att det här var ju kalops jag fick av er och inte en riktig dosa liksom. Fan, jag skulle knuffat den där åt andra hållet. Samtidigt skulle jag vilja spela till Mega SD Flash. Ja, precis där. Det där är nice. Jag har svårt själv att motivera köp på den burk, för jag kommer inte utnyttja den. Ja, okej. Ja, spel och sånt löser ju säkert det. Ja. Det tror jag. Så nu ska vi se, det var samma så här, men istället för att knuffa den... Ja, ah, precis, jag vill knuffa den dit, för då kan jag utnyttja den där. Och lägga den där. Och sen går vi runt så här. Så gör vi samma sak igen. Och så knuffar vi den dit, för då kan vi utnyttja den där. Och sen kan vi göra så, och så går vi runt hela patrasket en gång till. Och så gör vi sådär. Good luck, Neffets.
Ja, nu är det Lulle, vet du. Ett av de 100 spelen som chatten tycker är bäst på NES. Köket är inte längre stängt. Tack, Emily. Är det bekräftat att Analog Pocket kommer fungera med Everdrives? Eftersom att Super NT och Mega SG gör det, så räknar jag med det 200%. Jag ser ingen anledning om varför. Har du startat? Ja, en gång faktiskt, Rickard. Det var någonting jag skulle kolla på den. Jag kommer inte ihåg vad det var. Men en gång. Varför gjorde jag så för? Det vet jag inte. Lollotårtan klar, skriver Rosebeak. Det känns som jag gjorde fel här, men det känns bra. Nej, fick du en Lollotårta som barn? Vad fantastiskt. Varför är det alltid Z som tredje bokstav? No, Lolo. Är det typ 5 banor på varje värld, eller vad är det som händer? Jag tycker om Jaws och Back to the Future. Jaws gillar jag. Jaws tycker jag är ett bra spel på NES. Det finns bättre NES-spel, absolut. Men jag tycker att Jaws får lite mycket skit. Back to the Future har jag spelat för lite, så det kan jag inte uttala mig om. Om du kryter Lulu och köper en Ikea-påse och gör hål i den, så är det Lulu. Men ska vi komma förbi de här, så måste vi ju typ... Nu är det bekräftat att grusgården lägger sig. Tack för ikväll. Grus ses på lördag. Ska banna mig att dricka pepper på lördag bara för att testa. Bye bye, grus. Tack för att kolla förbi. Nej, Jaws är nice. Det är lite märkligt bara. Väldigt, väldigt klurigt att spela blind. Men vad fan? Knuffar vi ner den här så för långt, så kan vi aldrig knuffa upp den. Knuffar vi ner den här så kan vi komma igenom där. Så det borde vara så, tycker jag. Ah, men för fan, vi kan göra så här. Och så kan vi ta dem. Där trodde jag fan vi skulle få skott. Det var märkligt. Alltså det här är inte bra, va? Till Star... Ja, jag gillar Star Tropics. Dark Knight. Tyckte det var riktigt bra. Nej, det var inte bra knuffa den dit. Star Tropics är nice. Nice. Om vi gör så här då, vi ställer den där. Det måste vi typ göra. Och så gör vi så, och så. Och så. För då kan vi utnyttja det där blocket där. Och nu kan vi göra klassiken här. För att få med den där, och så lägger vi den där. Någon dag ansad. Snyggt osmackande i den. RPG Fireball. Ja, det var... Aj! Fan, vi kan ju inte knuffa upp det här blocket nu. Men vi har fått skott! Ja, vi fick skott där nere. Åh, nej! Ah, fan. Knuffing denied! Ja, men nu har vi typ banan, tror jag. Så. En stycke klassiker. Last time you had game... Yeah! Yo! Jo va...
Vanaja. Vanaja. Hard to say fast when I'm not used to saying the name. Hi and welcome. Yeah, originally I started a Game Boy project to play all the Game Boy games that came to Sweden with the project code Scandinavia, so that we know that they got a Swedish manual and stuff like that. But that project finished like 1.5 years ago almost. So, goddammit. So we had to continue playing Game Boy games because it's just too much fun. But to switch things up a little, we're also doing a 100 NES game challenge. And these 100 NES games, the chat voted best NES games ever, more or less. And now I'm just playing like an idiot, so sorry for dying. Yeah, so this is this chat's 100 favorite NES games. So we've beaten 26 of them this year. Dvärgen completed. Yeah, I mean, and when we finished the original 136 Game Boy games, I think we've beaten like 226 now. I also did a playthrough of all the SNES Mini Classic games, those 21s, on the HDMI console. So that was a little nice break from Game Boy, and like NES as well. Even more here to pee. Hope you're having a good day. Vanaja. So now more Game Boy games plus good NES games. Nu ska vi se. Nu har vi dött här några gånger. Vi måste knuffa ut den dit. Ja, men det är ett stenblock där. Jag först trodde att det var en buske, men det var ett stenblock. Street Gangs. Kommer inte till Sverige. Ja, men eller hur? I'm pretty sure Street Gangs came to Sweden and are one of the SCN games. Ja, alltså det står inte level någonstans, Rickard. Det står level när vi typ klarar av banan eller någonting. Och vi vet inte hur många banor det är eller någonting. Så 5 timmar, Rickard, säger vi att vi klarar på. Så 4 timmar kvar, Rickard. Jag är förvirrad. Okej. Yeah, it says levels when we are like continuing. So we are on floor 6. But we don't know if it's floor 6-1, 6-2, 6-3. Hur snabbt jag klarar, det vet jag inte, Gansa, det har jag inte spelat igenom sedan jag var liten. Det var många, många, många år sedan sist. Så det är säkert ett 20 timmars projekt för mig eller någonting. Hur fan har de tänkt här då? Vi måste ju upp här. För att göra, vi får inte lov att knuffa, vi får lov att knuffa den här gräset, okej. undra hur mycket Rickard skulle ragequitta på Zelda 2. Ja, Rickard gillar ju inte Zelda 1 alltså. Ja, jag skulle egentligen vilja haft den på ett annat ställe. Men det blir nog bra.
Så om vi sätter den där. Nej, då, okej, därför kan vi inte låta somna. Men det känns som en bra start att knuffa in den här, tror jag. Nej, men... Nej, det måste typ... Nej, vi sätter den där. Styr med den spelsnäs i datorn med vissa tider copyright, så de säger jag ifrån, säger Golden. Ja, Zelda 1 spelade jag för första gången i år, Gansad, från början till start helt själv. Jag har liksom suttit med när man har suttit med polare och spelat, och där somnar han ju fantastiskt. Men jag har aldrig spelat igenom Zelda 1 från början till start helt själv. Och jag bad även chatten att tänka på att jag inte ville ha några, absolut inga spoilers i Zelda 1. Så det var skitkul, jag var jätteimponerad av Zelda 1. Det höll ju fantastiskt bra idag. Förvånansvärt bra. Så det fick en 10 av 10. Ja. Kim Apa helt. Hur lång tid tog Zelda? Jag kommer inte ihåg, det står i Google-dokumentet. I don't remember. Hahaha, Rickard av skydd. Tack, Emily. Man kan skriva utropstecken NES för att komma direkt till NES-listan också. För den som är sugen. Legend of Zelda tog 7 timmar. Det var ju liksom inte helt blind. Jag har ju spelat det som sagt för med andra och sådär. Tack, Emily. Men det var ju ganska blind. Jag visste vad första platset var. Och sen visste jag typ att... åttonde var. Andra har jag för mig att vi letade ganska länge efter. Alltså den här lilla saken... Men om vi gör så här bara. Om vi släpper ut han. Alltså det där blir inte bra heller. För nu... Nej... Vi måste få han att... Vad fan? Tack för idag, Slusk. Lycka till med Doggy Dog. Ja, går du till huvudlistan där, utropstecken listat Gansa, där har du jättemycket information om vilka spel vi har spelat och hur lång tid och vilka spel är kvar, etc, etc, etc. Så det finns mycket att härja i där. Okej, det är något lurigt med den här banan som jag inte fattar. Ba-ba-da-ba-ba-da. Na-na-na-na-na-na-na-na-na. Jag har problem med att få tag i det här hjärtat. För att medusan där dödar oss. Jag har problem med att få tag i det här hjärtat. För den medusan dödar oss. Och vi kan ju inte knuffa upp. Vi kan inte knuffa upp stenblocket där. För då kan vi inte knuffa loss det. Ska vi gå upp här? Vi kan inte knuffa ner stenblocket där. För då får vi inte loss det heller. Så det är ju liksom logiskt att ta med sig det här. Så vi lägger den där ett tag till. Det är säkert fel. Ja, medusorna skjuter alla fyra håll, precis. Så jag funderar ju på om det är den här lilla killen här som skuttar omkring som vi på något sätt ska... Jag kan tänka att man ska göra så här. Och sen springer vi till den här gräsplätten. Vi får lura med han på något. För han går inte på gräs, är jag väldigt säker på. Så om han hänger med oss här nu. Och så börjar han cirkulera den här. Men nu får vi nog tag i den där. Ja, men nu är det nog löst. Kanske. Jag tänkte att det var någonting i den stilen. Mm.
smack. Alright. Thank you, Nephits. Coolt. Ja, det var en rolig lösning. Nu ska vi se. Den... Något som jag märkte i det här spelet jämfört med Lolo 3 är att hittills är det ju väldigt få meduser. De flesta Lolo 3-banor var ju typ så här, alla banor hade 4 meduser, en i varje hörn. Typ. Det var så här standardbanan liksom. Så det är ju en stor ändring här helt klart. Nu ska vi se, vi ska ju garanterat åka runt med han här på något sätt. Vi kan inte ta den där förrän vi har gjort någonting åt den där medusan. Så om vi bara... Vi kollar vart vi åker här. Ja, precis. Där dör vi. Okej. Okay. Så vi kan knuffa ner den där. Jag ser inte till vilken nytta än så länge. Men vi kan... Ja, vi knuffar ner den. Det blir bra. Då kan vi gå här. Det är säkert bra. Ja, ah, men då kan vi lägga stegen där. Ja, ah, ah, mm. Could work out. 2 skott. Just det. Undrar om... Vi har inte jobbat med någon sån här respawn-mekaniken. Så det har nog inte med det att göra. Men om vi skjuter han och inte hoppar på ägget. Kommer han snurra runt där då kanske? Och då lägger vi den där. Och sen så lubbar vi över där. Oj, hur stod det igen? Puzzle Master 1. Ja, men nu kan vi ju för fan gå runt. Eller? Ja, det var därför vi skulle knuffa ner den. Ah, yeah! Ah, yeah! Okej. Okay. Schysst! Nej, vi skulle knuffat den där istället. Jag gick av den ett block för tidigt. Nej, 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 nej. Lolo för fan. Så. Bollen, ja, precis. CTS. Så, om vi tar exemplet där nere till höger, där vi knuffar ut den i vattnet till höger. Hade vi knuffat den till vänster, då kanske den hade sjunkit direkt. För att den inte skall åka där. Så de har liksom sin rutt, så att säga. Ja, så där sjönk den ju där liksom. Så vi skulle ju förmodligen varit snabbare här. Och sen gått över där, för nu när vi knuffar den... Ja, precis, vi gjorde fel. Hörde att Emily grejade med något... Ja, jag gjorde det förut. Jag hörde att hon härjade där inne förut. Men nu är det lugna puckar. Så nu, så här ska vi göra CTS. Då knuffar vi den dit och sen så... Hurry. Och så vill vi gå av ägget här. Och så kan vi då gå tillbaka dit. Och i Lolo 3 fick det inte vara 2 ägg i vattnet samtidigt. Men det spelar ingen roll. Vi kan åka på det ägget igen. Ja, Emily kommer att säga att den här är klart. Jag fyller år imorgon. Jag får inte reda på idag vad hon har gjort. Nivåning eller... Oh, jävlar.
Smack. Nej, den där vill jag inte flytta på. Nej, det är bra. Kolla runt på dock, riktigt här inne och säger till. Och det är många spel som inte spelar igen på riktigt nästa spel. Ja, det är många klassiker där alltså. Många, många bra spel här. Såg du några direkt Gansad som du varit sugen på? Åh, där vet du! Första som får ju banna den där killen får ju en virtuell kram av mig. Ja, ah, Emily. Emily var snabb. Dammit! Du kan få en kram ändå, Weird Wolf. En tröstkram. Ja, ah, Batman har jag spelat igenom för några år sedan, så jag vet. Jag vet en del om Batman, men det kommer nog ta några timmar. Ja, ah, du kan få en riktig kram också, Emily. Nu fick ju Weird Wolf den virtuella kramen, så då får du den riktiga. Det där är alltså, för er som undrar vad som händer, det där är en... Det kommer in sådana där bottar ibland och säger, åh, vilken häftig kanal du har, åh, vilken fin... Följ den här länken så får du mera viewers. Han kanske, ja, konstigt att de använder exakt samma meddelande varje gång. Mycket, mycket märkligt. Där fan, det var enklare än vad jag trodde. Okej, aha, det, oj, det där var de enda. Gjorde misstaget att köpa Budapest-tårta. Aldrig igen. Nej, Budapest-tårta var väldigt mycket tårta. En Budapest-stubbe, Budapest-rulle, är lite mer lagom. But it's fine. Vi tryckte i oss den där tårtan ändå ju. Det var inget som hindrade oss. Vänta nu. Vad händer här? Du dansar igenom det här. Ja, det har inte rampat. Det har inte rampat i svårighetsgrad det här spelet riktigt än. Han där är ju extremt kär i oss alltså. Han följer ju bara efter. Jag tror han vill ha en sån här virut. Aj! Varför gjorde han så först nu? Pizza stream. Hur kommer det sig, Emil? Vi har ju beställt online pizza fler gånger. Vad skulle du säga om du försökte bryta isen och gå fram till någon och undra vilken nice cykel hörde du? Och så drar hammaren i pannfläsket. Ja. Ja, jag ber om ursäkt till... Dodog Wee Card 61 Ciao. Snakes Revenge 2 har jag aldrig spelat, aldrig. Gremlins 2 har jag spelat igenom, Deja Vu har jag spelat igenom. Metal Gear. Ja, Metal Gear har jag klarat av redan. Först, 50% av Metal Gear. Alltså första halvan av Metal Gear var grym. Sista halvan av Metal Gear var värdelös, tyvärr. De gjorde inget bra spel. Vem gillar inte pizza? Ja, det är sant, Emil. Nu när du lägger upp det på det där viset. Men om vi... Är det så där de vill vi ska lägga den? Nej, fan. Den jävla blockhuvudet håller på att jaga oss. Någonting med Budapest och eller rulle. Ja, jag har koll på att Snake Revenge är Metal Gear 2. Digger? Nej, det har jag inte spelat. Ingen aning om vad det är för någonting. Klädvårdsrulle. Varför tar jag de där två hjärtan direkt? Det gör att de här vaknar. Nu ska vi se. Ah, nej, precis. Det har ingenting med Kojima att göra. Metal Gear 2 släpptes ju på MSX. To be fair. I stand corrected, Ragovit. Så, nu kan vi gå här inne också. Ser vi sådär. Fan! Jag missade han det.
C-Z-I-I. Nej, Lollo 2 didn't make the list, Rickard. Tillsammans med Mega Man 5 sitter de och skäms i ett hörn. Ja, Double Dragon 2 har jag aldrig klart av. Den kommer vara rätt klurig, tror jag. Jajamän, belysning. Tack för idag. Syns på lördag, då blir det Budapest something something, I don't know. Ja, Dragon som lär kom med på listan. Det hade väl varit konstigt om de inte gjorde det, va, Helland? Hur hade världen sett ut då? Okej, vad gör vi? Nej, det där var inte smart. Ja, jag försöker, vi kan göra sådär. Vad gör jag för något? Jag bara knuffar utan att tänka på konsekvenser just nu. Fast det är typ... Det är typ löst. Typ. Nice. Det hyller ofta, nice. Får vänta tills Lollo 2 kommer. Ja, jag har Digity Rock. Nej, det är Miner jag tänker på. Nej, Digity Rock, jag har aldrig spelat. Never ever. Okej, så tar vi det där hjärtat där. Vi måste få skott här. Och då vill de att vi ska göra så där, så där. Och så vill de att vi ska göra så där, och så där. Och så kan det vara vettigt att göra så där och så där. Aju. Typ aldrig spelat Die Hard till NES. Jag har bara sett speedrunnen som typ är 1,5 minut. Det är typ banor. Nej, jag vet. De här är inte jag jätteimponerad av heller, alltså. Sen är frågan liksom, ska vi använda den filen där eller någon helt annanstans? Nu brände vi på två pilar direkt här, var det smart liksom, eller? Så nej, håll med dig, SharePoint. Nu ska vi se, så vi kan... Kastar in handduken någon minut tidigare idag, men jag säger Rickard, inte sovit vettigt på ett par dagar, helt väckt. Men näck för en trevlig vecka, försöker ro lite på lördag. Jajamän, Rickard, tack för den här veckan. Vi syns på lördag. Faxarna du var jättebra. Jag vet inte vilken lista du kollar i, men i huvudlistan skriver jag ju små tankar och sådär om det också. Nu kan du ju självklart, som du gör nu, sitta och fråga när jag streamar live. Men om du någon gång sitter och kollar i det där Google-dokumentet, tabben längst till vänster, så skriver jag ju små tankar och funderingar om spelet. Jag kommer inte ihåg om jag gjort det på faxen eller du än. Men jag gillar det. Nu ska vi se. Faxanadu. Ja, just det. Jag gillade verkligen, skrev jag. Okej, vi har bara ett hjärta kvar, men då kommer den där tjommen börja leva. Det är inte jättebra. Vi kommer inte in där ens. Nej, vi har gjort fel med någon pil någonstans. Och vi får inte ta den där pilen sist heller, tror jag.
Eller vad säger jag, den... den rent spontant tror jag inte att vi hinner klara av den här banan idag. Här måste vi nog... Ah, om vi använder pilen där. Det där var inte jättedumt faktiskt. Ah nej, då får du kolla i huvudlistan. Den som jag länkade nyss där. Fliken i Google-dokumentet längst till vänster. Eller länken där ovanför. Då ser du kommentarer och betyg och allting. Så då är det nästan enklast att bara Ctrl F faxarna du så du hoppar till den direkt liksom. Om vi använder pilen där för att gå ner och plocka det där hjärtat, det måste vi göra. Och sen så går vi... Kommer vi i mål då? Nej, vi provar. Skitsamma, jag orkar inte. Ja. Nice. Det får vara bra för idag. Eller vi måste ha password. Vi måste dö. Men det där... Det där kändes som en bra avslutning. D-D-I-R. Och då har vi spelat Lollo i en timme, 20 minuter och 51 sekunder. Dyr. Det stämmer. Gött. Ja, fan, nu är vi klara. Nu har vi spelat alla Tiny Ten-spel blind som vi inte har spelat innan. Minus Crayon Shinchan som tar typ 5 minuter att spela igenom. Så den skiter vi i. Vi fortsätter med Lollo på tisdag såklart. Ness Raffle efter tisdagen. På lördag från klockan 10 kör vi Bloodstained Ritual of the Night som Might Mu så vänligt giftade. Så jag antar att han kommer hänga här på lördag också i streamen. Vi kommer spela till 18 ungefär. Jag och Emily kommer hitta på någonting på lördagskvällen där. Och anledningen att den streamen händer är att jag fyller år imorgon. Så då tänkte vi att det blir en liten födelsedagsstream innan det blir mer allvarligare Tiny Ten-streamar närmsta månaden här nu. Tusen tack för ikväll alla, såklart. På lördag blir det födelsedagskalas med Budapest-rulle och partyhattar och allt som hör till, vet du. En bit för varje litet 10-spel. Tack så mycket, Emily. Får se om man kikar in för lördag, ska storhandla en dag, men vi hörs när vi hörs. Lär väl fråga frågor. Ja, precis. Nu börjar vi nöta spelen på riktigt, Rosby. Så Terminator 2. Ja, Terminator 2 på Game Boy, ja. Den är jättebra. De första 136 spelen är bara Game Boy. Gansad. Det kan vara klurigt att kanske förstå allting om man... Google-dokumentet är så självklart för mig. Men de första 136 spelen är bara Game Boy. Eller 146 är det väl till och med. Sen står det ju att det är Game Boy och NES. Från 1 januari 2019 om du scrollar ner till 145. Så jag borde sätta mig någon gång och skriva Game Boy inom parentes där. Så att det är självklart. Vilken tid har jag igång på lördag? 10.00. Gansad. Finns det några mindre tics som lärt sig hur du sparar tid? Om jag satt på min stream så kan man... Ja, men precis, Rosebig. Grymt. Hej! Retro and Comic Dude. En liten peng till något gott. Tusen tack för Retro and Comic Dude. Då blir det godfika på lördag också. Tillsammans med Dr. Pepper där från Mingert också. Jag har spelat Terminator 2 till NES, men inget större. Är det någon som streamar ikväll förresten? Är det någon som vi bör raida? Ska vi bara tacka för oss? Braxels. Är väl... Ja, nej, men vi drar till Braxels. Det blir bra.
Ja, det blir en bra dag imorgon. Som sagt, Emily älskar mina födelsedagar, så... Så... She likes to pamper me. Vi drar till Braxels. Han sitter och kör Ultimate Doom. Han har ju nyss börjat streamat. Vad skriver vi till... vad skriver vi till Braxels när vi kommer in? Eller ska vi bara köra... Nej, vi kör en Storf Raid. Han har varit här. Han har varit med i streamen så länge så han... Storf Raid. Ja, den är bra. Sluta spela, börja plugga. Nej, den där är klockren, Whisper. Ja, det kommer komma en raid, Gansad. Så du kommer kastas in i hans kanal automatiskt. Du har inget val när jag klickar på raid-knappen. Så sitt kvar så kommer du få se honom här alldeles strax. Vi sticker till Braxels, vi skriver... Oj, vad fan. Vi skriver den här. Tusen tack för de tidiga gratulationerna. Tusen tack för den här veckan. På lördag kör vi födelsedagskalas med Bloodstained tårta och partyhattar och allt sånt där. Nu drar vi till Braxels och så fortsätter vi Lulu på tisdag. Ha en bra fredag, ha en bra helg. Ciao.